Amanda, du är alltid lika strålande. Detsamma. Vad sa Björn Skifs? The one and only Björn Skifs. Ken, det var fantastiskt att lära känna dig. Du är en helt otrolig artist. Tack så mycket. Musikaliskt så överraskade Ken mig då. Och gjorde mig rent rörd faktiskt. Oj. Tack. Jag älskar sockervadd. Är det så? Ja. Det var det gulligaste idag. Wow. Ja, vilken kväll det har varit. Det har varit både skratt och gråt. Jag kommer inte att glömma den låten som Ken körde om sin kompis. Och Björn och Amanda gjorde en helt fantastisk duett.